Halloj! Ja, ni kan stå kvar där. Ja. Ja, okay. Ja, så vi ser er vackra framsida. Ja, ni kan byta. Kom här, Bengt. Kom. Ja. Här. Ja. Är du lite nervös du? Ja, visst. Välkomna, ni ska spela finalspel. Vi ska spela om 3 miljoner kronor. Ja, och om man säger så här, Bingolotto har varit ganska gott mot dig, Bengt, eller hur? Ja, visst har det. Du har vunnit en gång förut, en stor vinst. Ja. Berätta. Ja, vi vann en deal för 10 år sedan. En Volvo, eller hur? Ja, för 10 år sedan. Ja. Var är den idag? Är den på skroten? Ja, då. Den kör vi med den idag. Du kör fortfarande med den? Ja. Och ganska, ni är lite så här mysigt moderna kan jag säga. Ni är serbos. Ja. Du bor i Simrishamn och du bor i Tomelilla. Ja. Är det oftast Volvo som kör till Tomelilla eller tvärtom? Nej, det är nog tvärtom. Det är mest du som kör till Simrishamn. Är ni lite nykära till och med? Ja, visst är det. Vad härligt och mysigt. Hörrni, jag känner någonstans så här att nu ska vi göra oss redo. Bengt, det är det du har längtat efter mest. Så om ni kommer och ställer er på den här sidan, så där, vänder på oss, så tar vi och startar upp finalspelet. Och som ni vet så är det ju så att minimum 100 000 kronor, det kan man säga att ni är garanterade. Men här finns ju summor upp 250, 500, 750, 1 miljon, 2 miljoner och 3 miljoner kronor. Köper du en ny bil om du vinner pengar nu? Nej, jag tror jag behåller min. Du tror du behåller din. Ja, Bengt, vi säger lycka till. Gör dig beredd och när du vill så trycker du på stoppknappen på finalspelet. Där har Bengt tryckt på knappen. Och sakta men säkert kommer finalspelet att snurra långsammare, långsammare. På den siffran vi stannar, den summan ska ni få ta med er tillbaka till Simrishamn. Blir det 100 000? Kan det bli 1 miljon? Kan det bli 2 miljoner? Det kan också bli 3 miljoner. Kronor. Alltså allvarligt talat, vi har vunnit! Vi har vunnit 3 miljoner! Kom! Här kommer det bubb! Men allvarligt talat, ni har vunnit 3 miljoner kronor. Det är otroligt. Va? Det trodde du inte var möjligt, va? Nej, absolut inte. Nej. Jag var glad för du trodde det var något fusk och fuffens med detta, men det var det inte. Jag var jätteglad för 100 000. Ja, underbart. Riktigt, riktigt stort grattis till framförallt dig, Bengt. Ja, och nu får du börja förhandla här. Eller hur? Jo, det ska jag. Byt, köp en Volkswagen istället, eller hur?